Hallå allesammans, välkomna hit till Kul på Djurkanalen. I dagens vlogg ska vi förvandla min Nissan 200X6 från det här till det här. Och vi ska även dra massa vinnare, lotta ut LED-grejer och alltihopa. Missa inte den här vloggen! Nu rullar vi igång! Woo! Nu ska ni få se vad jag har knåpat på. Jag har gjort en sån här. Det kallas för stencil. Jag har alltså skrivit ut en text på kul på jul och skurit ut den med ett rakblad. Och då kan man göra ganska snygga grejer. Jag tänkte till exempel sätta den här på intercoolen och sen spraya svart över så att det blir en svart text på intercoolen där det står kul på jul. Ja, det kostar ju typ 50 euro att skriva ut en sån här. Och går åt typ en 1/20 av en burk, så att ja, men vi provar. Jag tror det kan bli jättekult faktiskt. Hallå allesammans, nu mitt i Nissan-bygget så blir det ett avbrott för FE Media här hälsar på. Jag länkar den nere i beskrivningen. Han har en fet Passat R-Line och vi ska kapa fjädrarna på den. Hur fett är inte det att kapa fjädrarna på en R-Line? Mer livsfarligt än fett skulle jag säga, så att vi får väl kika när han kör. Jag håller mig på avstånd. Yes! Vi kommer säkert få ta henne till, va? Nice! Kolla, jag behöver ju inte göra någonting med det här. Oj, nu! Han blir bara lägre och lägre. Då så, då var vi klara med Felix R-Line och jag kan tyvärr inte hålla på mer med Nissan för klockan är alldeles för mycket, så att vi ses. Ja, jag klipper in nästa dag jag är här helt enkelt. Klipp! I väntan på att spacers och sånt som jag beställt ska komma tänkte jag att jag ska montera bort bakstöten. Jag tycker det gör ett riktigt schysst utseende på en S13. Och det kommer gå bra ihop med ducktailvingen och sen så försvinner det in. Bort med bakstöten och sen hoppas vi på att jag får ett sms om att mina grejer har kommit så att vi kan ta det till steg 2. Woo! Ja, jag vill verkligen kämpa för att få ihop den här till Barkarbyträffen. Jag är otroligt sugen på att ta den dit. Det börjar bli dags att bruka den lite. Men å andra sidan, V70 är faktiskt i princip klar. Så det är kul att visa upp den också. Ja, vi får se. Jag är helt kluven i hur det kommer bli. Så att, ja, det är väl ni som märker då. Lite senare i dagens vlogg ska vi även dra vinnarna för LED-lampor och klistermärken. Så missa inte det. Titta hela vloggen. Kliar med stagen. Där, nu monterar vi bort bakstöten. Då är vi i bagageluckan då, där det sitter krockbalken sitter bultad inifrån med 14, så nu ska vi ta bort det.
Äntligen! Sådär, nu har jag varit på Biltema. Jag ska klippa mig lite senare så att det får ni se sen. Det finns lite tid kvar här innan jag ska åka till jobbet. Det vi ska göra är att bygga lite Japan-stuk på AGA-systemet. Och ja, sen kommer jag inte hinna så mycket mer. Men det gör det i alla fall. Och efter det är klart, då klipper vi till en ny dag bara. Vad tycker ni om det här? Jag håller på att måtta lite. Blev frillan bra? Det är en ny dag nu. Klockan är typ 6 på morgonen. Jag jobbade kväll igår så jag är jättetrött. Men jag vill verkligen bli klar med Nissan så att... jag lär väl köra på helt enkelt. Jag fick min beställning med spacers, 40 mm svarta. Så att jag tänkte att vi börjar med att montera det. Justera in coilisar. Och sen ska vi plastikdippa bilen. Det kommer bli en grym dag. Ja, vi kör lite unboxing. Där, nu är klockan kanske 5:07. Jag ska åka till Adam på Kul för jul. Fick det klart 200 inför helgen. A few moments later. Nu är vi framme hos Adam. Låt som att han är här. Ja men tjena Rick! Hey, hey! What you doing? Oh! Jävlar vad stora de var. Titta här. Hur perfekt blev inte det där? Förhoppningsvis nu när det sänker ner så smiter den in precis innanför skärmen. Sen har jag för mig att jag justerar bara topplager fram så att vi kan köra med lite camber. Det kommer bli fett! Vi sätter på spacen fram, sen sänker vi ner bilen och kollar hur det blev. Alltså köp inte den här. Jag vill bara säga det. Den var inte god. Köp den inte. Den är jävla stora. Ska vi sänka den här 6,5 cm av gängen ska det vara kvar för att vi ska ha lika som på andra sidan. Så jag gör rent spåren här först. Så att coilen kommer glida lätt när jag ska snurra den. Tar man en universalolja.
Sen finns det låsring här nere man ska släppa på, men den är ganska svår att komma åt. Så jag släpper på hela övre coilen, eller hela coilen först. Då släpper låsringen. Där ja, precis. Snyggt. Nu har jag flyttat upp låsringen så att det är, ni kan få kolla in här, det är 6,5 cm mellan låsring och coil. Här är det mellan 6,5. Så det betyder att här nere då, det är även när ni ser det, men under låsringen det finns en massa fria gängor då. Och de ska skruvas in i benet. Gängorna här inne. Okej. Okay. Det ska ner i benet. Det är väl blivit jobbigt i slutet när man lyfter själva bärarmen. Ja, exakt. As low as I can go! Exakt 2,5. Ja, men alltså. Ge och ta någon centimeter. Jag är inte riktigt där än. Vad är du då, Alexander? Nu justerar jag höjden på främre coilen här. Hur hårt drog du åt den här då? Nej, inte överdrivet alls. Ja, det räcker. Jag får svänga förbi Adde och fixa så många. Det är navringen som är lite sepe. Ja. Han kommer ändå ta i plankorna här först. Mm. Långt. Så, vi ska valsa skärmarna och det gör vi med muttermaskin och förlängare. Du kör den åt höger och sen så rullar du bilen samtidigt så att ena sidan av förlängaren rullar mot gummit och den andra sidan viker in på skärmkanten. Här är då trestegsvalsaren. Mediocre, beginner, advanced, expert. Once you go. Ja. Perfekt blev det. Alltså, det blev hur bra som helst. Titta in. Syns ja. Det? Ja, det syns. Bra. Andra sidan. Nej, ni är klara. Vänta. Jag tycker att vi är. Tycker vi går in och äter frukost. Sådär då tänkte vi köra igång lite plastic dipping. Jag tänker prova Biltimas plastic dip. Vi har även några burkar från Mekonomen om det är så att den här inte funkar som tänkt. Men det ska ju vara samma sak allihopa. Vi har maskerat bilen. Alexander håller på att torka av det värsta. När du använder plastic dip, då ska du inte sandpappra lacken innan, eftersom den här är till för att bevara lacken. Jättetunna lager i början. Ju fler lager du använder, ju lättare kommer den vara att dra av sen. Det blir som ett extra hudlager skulle man kunna säga. Funderar du på någonting, då skriver du i kommentaren här nere. Och ja, jag tycker inte det är något mer att säga utan vi kör igång. Nej, jag har skruvat den. Har du? Shit, vilken konstig kärp. Drink, think deeply as I sink. Finally, someplace I found peace. In the dark of night, tabletops counting hours in the early hours. Stone cold inside, banging drops dancers, never needing answers. We wander all alone. Hur många lager har du kört nu? 3. Då ser det ut så här efter 3 lager. Så vid femte lagret, då blir det full täck. Sådär, medan Nissan får torka så ska vi dra vinnare från tävlingen. Mm-hmm. Det är Ledstar som sponsrar den här tävlingen. Och vi ska alltså ge ut strålkastare till en vinnare, eller LED-lampor.
Alexander skriver ut LED-lampor, jag skriver ut klistermärken, Alexander skriver ut klistermärken. Det kommer bli 4 vinnare totalt. Vi ska gå igenom bidragen nu, vi har 500 deltagare och 4 lyckliga vinnare. Kom ihåg nu, om du inte vinner så använd hashtaggen kul på jul på Instagram till dina bilbilder eller vad du nu gör. För jag kommer gå igenom det i slutet på den här månaden kanske och ja, bara det här var ett schysst bygge, han behöver lite kul på klistermärken. Mm. Eller hon behöver lite kul på klistermärken. Så där, då är det dags att dra lite vinnare. Vi har tagit hänsyn till att det var regel att man skulle gilla LED-star-sidan om man skulle vilja vinna LED-lampor. Och regel att man fick använda max 10 ord. Väldigt många som inte höll den regeln. Ja, man har helt enkelt inte läst reglerna utan bara kommenterat. Så det var många som bara, åh, titta den här, ja, fast nej. Får sköta det nästa gång. Jag börjar. Ja, och då börjar jag med Thomas 991 vinner helljusledlamporna som är HB3. Mm. Yes. Och han skrev, blivit så sugen av din V70-vlogg så köpte en. Kolla, det är ju kul att vi har inspirerat någon. This guy. Mm. Grattis! Congratulations. Alla ni som vinner nu, kontakta mig på Instagram, skicka DM. Min Instagram, den står här nere. Jag vill också ha en LED-strålkastarvinnare, LED-lampsvinnare. Och det är Darta94. Han har också ett V70-projekt. Mm. Och det är jättekul att vi får lite spridning med det här med V70s. Så det här är min vinnare. Grattis till dig, du har vunnit halvljuslampor H7 från LED-stars. Mm. Då kör jag klistermärken. Som vi kommer skicka till Erik Wallgren. Och han skrev, skulle behöva lite pimp på min EPA-traktor. Nu gick larmet för nästa lager av färg, så vi får snabba på. Focus guy, congratulations. DM till Adam. Skicka DM till mig. Och det är så här, ni som vinner klistermärken, ni vinner alltså ett pack. Det är kul på djur klistermärken, det är kul på djur loggan, det är ett biltema klistermärke. Ja, och de finns inte att köpa. Så att, här kommer sista vinnaren då. Och det är Klink. Som har skrivit, ett klistermärke passar bra när man har kul på jul. Oh, och det håller jag helt klart med om. Här har vi honom. Grattis till er! Jättekul att ni var med och tävlade. Kom ihåg nu, använd hashtaggen kul på jul på Instagram. Mm. Så kommer vi dra fler vinnare hur som helst bara. Jag använder den hashtaggen nästan varje bild jag lägger upp. För det är så vi ser dem helt enkelt. Så går vi in på hashtaggen och så trycker vi på vilken person som helst och bara den här personen, den ska ha klistermärke. Ja, hon kanske behöver klistermärke, han behöver klistermärke. Hunden kanske behöver hunden. På kopplet. Så ja. Nog snackat, grattis till er. Skicka DM till mig. Här är min Instagram igen. Nu måste vi fortsätta plastikdippa. Ja. Jo. Nu får du se dem där. Och sen kör bara. 30-70. Kör vi vanliga, hedliga, självbar skruvar. Sen så på dem så har vi ett par gummibrickor som kommer ligga mot plastvingen då. Så att de inte krossas och spricker. Den här sizen kör vi med på skruvarna. Det är lite maxer. Jag måste ha den. Lägsta moment. Ja. Och så där skitbra. Kom igen då! Längre. Ja, hur ser det ut nu då? Så där då, nu har vi varit i garaget ungefär 8 timmar. Det tråkiga nu är att jag måste åka och jobba. Det betyder att vi ska tillbaka hit sen jag slutar jobbet i natt. Och ja, vi ska avsluta det. Så här långt har vi kommit nu. Skuffen är klar, vingen är på. Alexander håller på att putsa fälgarna.
taket och huven. Fick sig ett till lager nu. Jag tror jag lägger på ett precis innan jag drar till jobbet. Det vart ungefär 7-8 lager då kanske. Men vi ses ikväll. Så. Nu har Adam dragit iväg till jobbet. Och han glömde mig i garaget. Jag satt här på soffan. Så skulle han in och duscha. Och så skulle han komma in och hitta till när han drar. Eller när han skulle dra. Jag kan väl fortsätta hålla på lite med hans bil. Torka av den lite grann. Den är inte så jätteskitig, men det är någon hinna av lite damm. Den kan jag torka av. Jag ska ändå... Tanken är att jag ska polera lite grann på de här röda detaljerna på bilen. Få upp lite glans. När den här vloggen kommer upp så måste ni tjata på Adam att vi vill ha mer Nissan-vloggar. V70 är typ klar. Finns inte så mycket att göra på den. Alla bilträffar i framtiden. Tjata. 200 ska dit. Så att vi kan lägga mer fokus på den här. Fixa till den och visa upp den. För det är det som är kul liksom. Just det. Jag ska lägga på ett till lager plastadipp på taket. Och på huven. Skuffen är klar. Med plastadipp och vinge. Ja. Vi kör för hand och då tänkte jag köra Biltemas wax polish. Jag vill inte säga så mycket mer, vi kör igång. Sidan av bilen är färdigpolerad. Ja. Det gjorde du för hand så det ser ju mycket bättre ut, det gör det ju. Men det är mycket små repor kvar, men det har gått bort en del repor i alla fall. Det är nog svårt att se på film också vilken skillnad det har blivit. Då så. Nu har jag slutat jobbet, klockan är typ 12 på natten. Vi har hållit igång med den här bilen nu i typ 20 timmar, förutom att jag har varit iväg och jobbat medan Alexander har byggt då. Tanken var ju och är ju att vi ska ut och köra en fotosession och en driftsession. Känna på bilen för första gången. Men precis innan nu jag skulle rulla ut så märkte vi att oljetråget ligger 2 centimeter från marken. Alltså det är helt sinnessjukt nära. Det är inte jättesnyggt att höja bilen igen, så vi ska se. Ja, jag vet inte hur vi ska göra. GL Production är på väg hit, ska hjälpa mig i alla fall. Så. Ja, ni ska få se hur nära oljetråget ligger. Nu är det dag 2. Vi hade typ gett upp med tråget. Och så fick vi en idé i sista sekunden då om att... sätta en hasplåt. Så jag har byggt en hasplåt nu off camera och vi håller på att montera upp den nu och Alexander ligger här. Vi ska titta hur det blir. Och så här har vi tråget då. Lyser in här på sidan. Där inne har vi tråget. Långt ifrån. Åh, vad fint. Så vilket resultat får man av 2 dagars intensivt skruvande? Jo. Det ska vi kolla på nu för vi ska ut och ha en fotosesh. Lämna en kommentar på vad du tyckte i resultatet brev. Vill du se Nissan på Barkarby? Skriv här nere nu. Nu kollar vi på bilderna. Sådär allesammans, då var den här vloggen slut. Om du tycker om det du ser, då trycker du tummen upp. Det blir ju kul för alla, jag blir jätteglad bland annat. Vill du se fler sådana här vloggar, då trycker du på prenumerera. Lämna en kommentar så vi kan snacka lite här nere. Vi hörs, hejdå.